Ja, tack så mycket. Jag kan inte låta bli att dra mig till minnes en liten historia apropå föregående diskussion om behovet av långsamhet. Det är ett äldreboende och det är en sköterska som är så entusiastisk över att de har fått ett snabbbit socker som smälter snabbare än något annat socker. Hon berättar det för patienterna, de boende på äldreboendet. Och då är det en av männen där som lite sorgsigt tittar upp på sköterskan och säger så här: har jag bråttom? Jag tycker det är en väldigt bra kommentar. Jag ska tala om humaniora och kulturarvet. Ett begrepp som jag har lite problem med. Och det är därför jag har kallat föredraget humaniora och kulturarvet en rörlig materia. Och föredraget bygger på några saker. Dels en bok som jag har varit med att skriva som heter The Humanities World Report. Gavs ut 2015. I London, och dels en bok som just har kommit ut som heter Big Research Questions About the Human Condition, A Historian's Will, alltså mitt testamente kan man säga. Men jag bygger också på en bok av agrarhistoriken Janken Myrdal och en bok av idéhistoriken Svante Nordin om humaniora, plus en fin liten uppsats av en idéhistoriker som heter Bo Lindberg. Så det baserar jag mig på. Om man börjar med, vad ska man säga, börja mitten av 1900-talet, så hade humaniora en väldigt stark ställning i Sverige. Mycket starkare än både före och efter skulle man kunna säga. Och de här bilderna jag visar på de här männen, den ena är Laurits Weibull. Han var den främste företrädaren för den källkritiska skolans framväxt i Sverige inom historieforskningen i början på 1900-talet. Mannen till höger heter Fredrik Böök och stod för så att säga litteraturvetenskapen och var en av de stora mästarna inom det området. Sen följde Adolf Norén som var en väldigt framstående språkvetare i sin tid. Och längst till höger Ingmar Hedenius, en väldigt känd stridbar filosof. Och det är några av 1900-talets mycket inflytelserika humanvetare. Och det intressanta med det här är att det finns ju inte en enda kvinna bland de här, utan det var helt och hållet män som stod som portalgestalter för humaniora på den tiden, och de representerade också en väldigt stark ställning. Väldigt mycket pengar satsades på det som från 1877 var den humanistiska fakulteten. Det fanns ingen sån fakultet dessförinnan. En kvinna som kom att, så att säga, axla deras roll av mycket betydelsefull humanist, det var historikern Birgitta Odén. Men det har ändå varit väldigt ont om kvinnliga företrädare för humaniora under humaniora, som man ska säga, glansperiod i början, mitten av 1900-talet. Därefter förlorade humaniora sin starka ställning, och man kan fråga sig varför. Om jag bara först ska ge mina förklaringar, så skulle man kunna säga att det finns en inifrån förklaring och det finns en utifrån förklaring. En inifrån förklaring skulle jag säga är att humanister har allt eftersom allt för mycket betonat hur speciella de är, hur olika de är andra vetenskapsgrenar. Och jag tycker också att humanister allt för mycket har betonat det jag skulle kunna kalla för partikularism, alltså hur mycket vi ägnar oss åt det speciella, det specifika, det särskilda, istället för att ägna oss åt det som är allmänt och gemensamt för människor. Och kanske också att vi har varit för inriktade på form, på att vara estetiska. Och jag skulle säga att, och skulle jag sammanfatta det allra mest allvarliga, också med referens till morgonens diskussion, så har humanister varit rädda för att bekänna att de är sanningssökande. Det är det problem som kommer inifrån. Varför ska man lyssna på humanister? Humanister väjer för att vara sanningssökande. Men det som är utifrån förvirrar det hela, det är att den förväxling som ofta råder mellan humaniora och humanism. Alltså mellan humaniora som en gren av vetenskapen och humanism som allmän människovänlighet. Alltså hur ska man göra skillnad mellan de sakerna? Är humanister, det vill säga forskare i humaniora, bara allmänt snälla människor? Eller är de också en del av den vetenskapliga kåren? Så det skulle jag väl allmänt sett säga är kanske huvudförklaringen till att humaniora idag har en betydligt svagare ställning än det hade förr. Och då är frågan, hur ska nu detta
anseende som vi förtjänar. Hur ska det återvinnas? Hur ska vi få tillbaka det anseendet? Och då är ju nästa fråga i ett sammanhang som detta. Ska det ske genom att vi odlar humanioraforskningens kulturarv? Och då är frågan, vad skulle detta kulturarv i så fall vara? Vilket kulturarv ska i så fall odlas? Man kan säga att, om man ska bara först sammanfatta lite kort, så kan man säga att på 1600-talet så var det som vi skulle kunna kalla för humaniora, det var väldigt mycket en fråga om retorik, om estetik, om att odla det goda, den ädla människan. Det antika bildningsidealet. Så småningom på vägen mot sekularisering och 1700-talet så upptäcker man människan som en aktör och man börjar tala om den fria viljan. Och så vidare så börjar man relativisera det historiska arvet. Och man går från att bekräfta gammal kunskap till att producera ny kunskap. Man skulle kunna beskriva det på det här sättet. Att på 1600-talet så råder det klassiska bildningsidealet. Och det var det jag just har beskrivit. Det vill säga, man refererar ständigt till antiken och man refererar till antiken som ett ideal för den bildning som man ska odla i sin egen samtid. Det är väldigt mycket retorik som odlas. På 1700-talet så händer någonting, då skulle man kunna säga att det uppstår något som kan kallas för det utilistiska bildningsidealet. På 1700-talet så börjar man se en materiell ekonomisk utveckling av samhället. Och betoningen skiftar över från att bara så att säga bekräfta och konservera det gamla samhället till att också utveckla det materiellt och ekonomiskt. Och då uppträder någonting som har kallats för historismen. Det vill säga man börjar se att historien förändras. Man börjar bejaka historisk förändring. Men någonting som sen kommer i spåren på det, inte på 1700-talet kanske, men på 1800-talet, det är nationalismen som växer fram. Och de framväxande nationalstaterna på 1800-talet, de leder till två saker när det gäller vetenskap. Det ena är att historieämnet kommer att bli en profession. Och det andra är att politikerna använder historikerna till att förse varje nationalstat med ett ädelt förflutet. Det blir en ideologisk fråga. Och det där kommer man så småningom att reagera mot. Och jag nämnde Laurens Weibel, han är en av dem som reagerar mot historieforskningens nationalistiska eller stornationalistiska tendenser. Och här uppstår istället för ett ideologiskt ideal så uppstår ett anti-ideologiskt ideal. Och en icke-nationalism. Det föll så småningom på 60-talet kanske av det man skulle kunna kalla för det samhällskritiskt vetenskapliga idealet. Fortfarande med bejakande av vetenskap. Men nu så ser man att tidigare forskare har odlat, vad ska man säga, ett slags konservativt eller kommersiellt eller kapitalistiskt ideal. Om man ska göra historien kort så glider denna samhällskritiska vetenskapsideal över i ett samhällskritiskt postmodernt ideal som kanske har varit förhärskande i vårt land och andra länder från 1980-talet och framåt. Och frågan är om vi nu ser en tillnyktring från det idealet på bakgrund av den maligna världspolitik som visar växande vanvördnad inför möjligheten att söka sanningen. Så där ser det ut. Om man skulle kunna till det knyta att de tidigare århundradena, de var inte bara olika ideal, utan de stod mest för reproduktion av gammal kunskap. Man kan säga i världen så från 1600-talet så övergår man från att bara reproducera den gamla aristoteliska kunskapen till att se sig själv som en producent av ny kunskap med hjälp av experiment. Och det där fortsätter sedan in på 1900-talet, men tyvärr avlöses det av den postmoderna benägenheten att nästan förneka möjligheten av att vinna sann kunskap. Och det är möjligt att vi idag håller på att nyktra till från den, tycker jag, avvikelsen från det som forskare egentligen ska ägna sig åt. Ja, så skulle man otroligt kort kunna beskriva kulturarvet. Och då är frågan, vilket av dessa kulturarv ska vi odla? Det är därför, eller ska vi vårda? Det är därför jag har beskrivit mitt förlag som kulturarvet är en rörlig materia. I The Humanities World Report så återspelas den här postmoderna tendensen i en skepsis mot
att vinna kunskap. I vår rapport så ställde vi en fråga. Kan ni, vi intervjuade ungefär 90 humanvetare världen runt. Skulle ni kunna berätta för oss om några fynd eller några rön eller några upptäckter som är viktiga under de sista 20 åren? Och en ganska stor minoritet avvisade frågan. De tyckte inte att vi humanister ska syssla med rön överhuvudtaget. Och det mest utrerade uttrycket för det finns i det här citatet. I do think that this runs counter to our sense of the humanities as a dynamic discipline, and we should refuse to answer such queries because it puts the humanities in competition with and defensive about the knowledge that is generated by the natural sciences, och så vidare och så vidare. Alltså man ska inte ägna sig åt rön och findings, tyckte de, vilket jag tycker är oerhört destruktivt. Ja. Och i nästa fråga, vad är det då, om man nu ska försöka rama in vad humanister gör som forskare, vad är det för frågor som humanvetare arbetar med? Och jag ska ge några exempel på det innan jag ska försöka definiera vad vi humanister håller på med. Det här är ett exempel från en forskare som heter Eisner på det dödliga våldets utveckling i många av Europas länder från 1200-talet fram till idag. Och man mäter ju dödligt våld, alltså avsiktligt dödligt våld, som mördade per 100 000 i medelbefolkningen. Och ni behöver inte gå in i detalj på den där grafen, men det är alldeles uppenbart att det dödliga våldet har haft en kraftig nedgång under de senaste 800 åren. Och även om vi idag ser en liten ökning av det dödliga våldet i vårt land, så ligger det fortfarande på en oerhört låg nivå. Det är ett exempel på vad humanvetare sysslar med. Generella observationer av historisk verklighet. Det här är en helt annan observation. Den är gjord av en språkvetare som heter Marianne Gullberg. Och varje punkt på den där grafen representerar, så att säga, olika grader av skicklighet i att förvärva vissa rudimentära delar av ett främmande språk. I det här fallet är det hankinesiska. Och det här är människor i Holland som mellan 10 och 80 års ålder har fått läsa en väderleksrapport från Kina för att sen få en testfråga. Och det remarkabla här, det är att det finns inte någon tendens som visar att man blir sämre eller bättre att förvärva ett främmande språk beroende på ålder. Det är olika individuella skillnader, men man blir varken sämre eller bättre med åldern. En intressant observation. Också det är ett rön framtaget av humanvetare. Det här är åter ett exempel. Det är en antikvetare som heter Scheidel som har studerat inkomstfördelningen i Europa under 2000 år. Och det viktigaste han har att säga det är att det finns en allmän tendens att samhällen i instabila omständigheter blir allt mer ojämlika. Det är under instabila förhållanden som krig, pester och så vidare som jämlikheten verkar öka medan den minskar i andra lägen. Ja, det är några exempel på det här, och jag tror jag ska hoppa över det här exemplet. Det handlar om samhällets komplexitet. Men jag ska ta några exempel från min egen forskning. Det där är forskning om kunskapsmotstånd, och vi har varit inne på det tidigare idag, så jag ska också ta och snabbt marschera förbi det. Men för er som är intresserade så rekommenderar jag dels min egen bok och dels Åsa Wikfors bok Alternativa fakta. Men vad är det här för någonting? Jo, det här är en bild av en person som en forskare, Michels experiment som kallas för Marshmallow experiment. Den handlar om barns förmåga att skjuta upp behovstillfredsställelse. Experimentet är ganska känt, och det gick ut på att små barn, de fick ett val. Valet att nu få en marshmallow eller att vänta på att äta den här marshmallowen och för att senare få två marshmallows. För att skjuta upp behovstillfredsställelsen. Och det visade sig att de som hade svårigheter att skjuta upp det där, de hade också bristande framgångar senare i livet. Men detta alluderar på en väldigt mycket mer generell fråga, nämligen hur vi i ett långt utvecklat välståndssamhälle ska klara att skjuta upp vår egen behovstillfredsställelse. Det blir ju svårare och svårare. Är det så att välståndsmänniskor har lättare att skjuta upp sin behovstillfredsställelse? Eller är det så att de har svårare att göra det? Det är en hittills obesvarad fråga som humanvetare borde ta sig an, som jag ser det. Ja, det är några exempel. Om man då ska försöka hitta någonting som förenar vad humanistisk forskning är för någonting. Vad är det humanvetare generellt sett kan anses göra? Ja, då skulle man kunna
För man kan säga så här, att det finns ju en hel del forskare inom olika fakulteter som sysslar med människan. Inte minst medicinsk forskning sysslar ju uteslutande, kan man säga, med människan. En del teknisk forskning sysslar också med människan. Men vad är det särskilda med humanistisk forskning? Och då skulle jag beskriva det så här. Humanistisk forskning, det är oftast, inte alltid, studiet av människan som en social, beslutsfattande, reflekterande och självreflekterande varelse med en unik förmåga till kultur och kulturell utveckling, till vår välsignelse och också till vår förbannelse. Och det finns en sak till som kännetecknar humaniora som inte har någon särskild metod. Det är inte så att humanistisk forskning är en särskild metod. Men det finns en sak som förenar det mesta. Och det är att humanistiska forskare nästan alltid har den mänskliga individen som basenhet. Som grundläggande enhet. Vi går inte ofta under individen, till molekylerna. Och vi går inte ofta över samlingen, kollektivet av individer, till världsalltet. Det är någonting som förenar. Man kan beskriva det så här också, som jag har gjort i en bok. To study the human condition historically as in the present means to inquire into the feedback loops of the circumstances, conditioning and conditioned by unique decision making, meaning seeking and culture building agents. Så skulle jag definiera humaniora. Och då skulle jag vilja fortsätta med vad humaniora inte borde vara. Vad humaniora inte ska vara. Ja, för det första så är humaniora inte att försvara humanistiska värden. Alla människor borde försvara humanistiska värden. Alla naturvetare, alla människor, alla medborgare. Nej, vår uppgift är att producera kunskap. Oavsett om vi som forskare är humanister eller inte. Det är därför heller inte att bedriva samhällskritik. Utan det som Åsa Wikfors sa på morgonen är att leverera kunskap som kan bilda underlag för samhällskritik. Men inte i sig själv måste vara det. Det är inte att försvara den fria viljan om vilket humanforskare strider, om den finns eller inte. Det är inte att vara en del av den performativa kulturen, alltså konst och dans och så, men att studera den. Och det är inte som en del humanister tycker att framförallt ställa frågor istället för att ge svar. Jag tycker det är mycket, mycket viktigare att få svar på frågan om rasism och förintelsen än att bara ställa frågor om den. Det är inte att reflektera över tillvaron som en del säger istället för att göra rön. Vi gör båda sakerna, liksom all forskning, alla forskare gör. Det är inte att betona de preliminära svaren. Det är det att betona de preliminära svaren, men det gör alla forskare. Det är inte så att naturvetare kommer med definitiva svar och humanvetare kommer med preliminära svar. Alla svar är villkorliga tills någonting annat visar sig vara sant. Och det är inte heller så några säger att bara göra tolkningar istället för att fastställa fakta. All forskning ägnar sig åt tolkning. För några år sedan så fick Higgs Nobelpriset i fysik för att man nu hade kunnat konstatera att det fanns något som kallas för Higgs-partikeln. Det är fortfarande frågan om en tolkning. Det är ingen som har sett den där partikeln. Men man tycker nu att tolkningen är så säker så att man kan säga att man kan fastställa att den finns där. Så all forskning sysslar både med tolkning och med att fastställa fakta. Det är inte heller det att vi ska söka det unika, utan vår forskning syftar som helhet också som annan forskning till att söka generella spår. Och det är därför inte heller att betona tillvarons komplexitet. Tillvaron är komplex, men vårt uppdrag som forskare är att försöka se de enkla mönstren i det som verkar så osannolikt komplicerat. Ja, och åter till definitionen, gör vi det? Om vi ser det här som vår uppdrag, om vi avvisar de här sakerna som leder oss bort från vår huvuduppgift, ja, då kanske vi kan återvinna vårt förtroende som humanister. Och det är egentligen det som jag tänkte säga. Men det finns en sak till som jag tycker ligger i förlängningen och som också kan gynna humanvetenskaplig forskning. Och det är att under de senare kanske 20 åren så har man inom medicinsk forskning, inom kognitionsforskning, på en rad områden inom biologisk forskning, inom hjärnforskning, så har man kommit fram till att den mänskliga hjärnan är väldigt plastisk, är väldigt anpassningsbar. Det vill säga människan är en oerhört läraktig art. Allting är inte skrivet i våra gener från början, utan vi är väldigt påverkbara och läraktiga. Och det är någonting som humanvetare, historiker, samhällsvetare har hävdat väldigt, väldigt länge. Nu finns på den grunden en väldigt stark grund för ett närmande mellan humanvetenskapen och naturvetenskapen.
Och då är det också bra om humanvetarna inser att förmågan att lära, den i sig, i sin tur genetiskt grundad. Vi har vissa genetiska förutsättningar som gör oss unika som människor jämfört med andra levande arter. Men vi har också någonting som visar att det, våra gener inte är så styrande för det vi gör som man tidigare har trott. Så det finns en utsikt framåt för att vi ska kunna kombinera humanvetenskapen med annan vetenskap. Och där tackar jag för ordet.